Hallå där! Hallå? Här står vi vid vår husbil. Ja. Och det är dags att åka en liten tur till västkusten. Fast det är ett helt annat ärende än det som vi normalt sett brukar åka med husbilen, kan man säga. Vi har ju faktiskt gjort det en gång innan typ detta. Vi har gjort det, ja. Tyvärr har vi gjort det. Det är nämligen så att vi ska åka till Varberg och sen kommer vi att tillbringa några dagar i husbilen och hitta på massa andra grejer. Men syftet just nu är av en... Ja, min pappa som har gått bort och det är begravning imorgon. Ja, så det är väl en sorgens fördag, för det är imorgon som begravningen är, men den är på förmiddagen så att vi åker redan idag. Ja. Ja, helt enkelt. Så den här filmen kanske inte blir den roligaste filmen som man någonsin har sett, men vi ska försöka göra vårt absolut bästa för att förgylla tillvaron. För din pappa, han var ju husvagnsåkare hela sitt liv. Ja, i stort sett. De var nog typ, mamma och pappa var nog typ 20 eller något sånt när de började åka husbil. Innan var det tält och så här. Ja, och sen eller inte husbil, husvagn. Ja. Vad var svärfar? Han var väl i alla fall 75 när han sålde husvagnen. Något sånt, va? Ja. Någonstans sen, där. Ja. 70, Så de har haft några stycken husvagnar genom åren. Så att han är väl bekant med campinglivet. Ja. Det är man. Så att, och han hade säkert varit jätteglad när han sitter där uppe nu och vet att vi tar husbilen till hans begravning. Ja. Så vi tänker ta och fylla på lite vatten och sen så kommer vi alldeles strax att rulla hemifrån och mot Varberg. Och så får vi se var vi landar för någonstans ikväll. Ja. Så häng med i den här filmen så får ni se vad som händer. Då har vi kört en liten stund under tiden ni har tittat på vignetten och vi har landat i Kristianstad. Ja, på C4. Ja, C4, ja, precis. Dags för lite fika. Nej, men jag vill ha lite härskost. Du får det. Ta lite break måste man göra så att man inte kör för länge, helt enkelt. Men har du ställt in har du planerat på att vi ska sova i natt? Ja, förhoppningsvis vet jag det. Förhoppningsvis. Jo, jag vet. Men vi får ju köra dit och se hur det ser ut. Ja, det var en sån här gratis parkering. 24 timmar, det är på en idrottsplats. Okej, i Varberg. Ja, i Varberg. Ja. Så att... så det där är liksom inte vatten eller el eller något sånt. Nej, men vi klarar oss. Vi det, har det nämligen brukar både batteri och vatten och gasol. Töm toa. Ja. Om någon ser detta och som börjar tvivla på det så vet ni att vi har det. Man kan undra ibland. Nej, jag undrar aldrig. Nej, du gör inte det. Ja, vi tänkte vi tar en liten fika här innan vi kör vidare med en liten macka och lite kaffe. Ja. Det är vi. Och du trycker på din telefon hela tiden? Nej, men det är ju för att jag ska få in vad vi nästa. För vi har ju haft flera stopp. Och olika då. Så därför så... Nu tar den ju väck detta och så ska vi har stannat för att tanka också. Har vi gjort. Så att, men vi ska ju rulla vidare så vi tänker att titta på oss när vi äter är ju inte speciellt roligt. Hur gör djur när de äter? Så att nästa gång vi startar kameran då är vi framme i Varberg som det ser ut nu, va? Om det inte händer något oförutsett. Ja, det ska det vara. Eller har du tänkt något annat? Nej, jag har inte tänkt något annat. Och hur lång tid tar det att åka dit? Vet inte i nuläget. Nähä. Nej, men jag har inte det. Du håller på att pilla med något annat nu? Nej, det är det jag håller på med. Det är nästa stopp. Ja. Du får göra som du vill. Vi kommer säkert fram så småningom. Men det tar ju några timmar härifrån till Varberg. Vad kan det ta i alla fall? Åtminstone 2 timmar eller någonting, va? Eller vad tror du? Ja. Yes, så sitt kvar så kommer det mera. Så ja. Nu är vi tillbaka i husbilen. Vi filmade inte så mycket mer igår. Vi var ganska trötta när vi hade kört. Det var ju många timmar och innan vi hittade en plats att stanna på.
där vi tänkte stanna först, där var det någon slags fotbollsturnering så det var fullt av bilar. Ja, det var det. Där det stod på ställplatsappen att här kan man stå gratis, men där gick inte att stå. Så att vi hittade faktiskt en större parkering här vid kapellet där vi har varit och haft begravningen. Ja. Så nu har vi varit på Begravning? Ja, har vi varit. Det var en väldigt fin begravning. Det är inget man önskar sin värsta fiende att gå på begravning. Nej, men den var väldigt fin. Ja. Så att, jag har varit på ett församlingshem och ätit lite gott och så. Ja. Pratat med släkt och vänner och allt som har varit där och hedrat svärfar med minnen. Jobbigt är det. Men nu tänker vi faktiskt ta och svira om och vi behöver tänka på någonting annat, komma ifrån, bearbeta alltihopa men jag vet inte riktigt var. Nej, men vi får ta efterhand. Eftersom klockan är 1:30 så vi kan ju köra ett par timmar innan vi behöver hitta någonstans. Ja, precis. Men någonting hittar vi på och vad vi hittar på, det är lättast att ta reda på det och få reda på vad vi ska göra. Det är att stanna kvar på kanalen. Så kör vi om en liten stund. Ja, det gör vi. Då åker vi. Då har vi svirat om lite granna. Och nu tar jag inte nycklarna. De ligger där inne. Tar du dem? De ligger där precis sidan för dörren. Kört ungefär 20 minuter lite österut ifrån Varberg. Och vi har tittat på, dels har vi fått tips, men så har vi också tittat på lite webbsida. För att när man har varit med, alltså har man varit på en begravning så kanske man inte vill göra de där mest häftiga och roliga sakerna och gå på museer eller vad det nu kan tänkas vara. Men man kanske ändå, akta dig halt här Lena. Ja, jag vet. Så kanske man vill ändå göra någonting för att skingra tankarna eller samla sina tankar eller vad du kan tänkas vara. Så vi har åkt till ett ställe som heter Bexells talande stenar. Ska vi se vad det står här vid. Det är godsägaren och riksdagsman Alfred Bexell i slutet av 1800-talet att hugga in stenar och klippor i bokskogarna kring gods Torstorp. Ja. Och det tänkte vi att vi skulle gå lite grann i skogen och se. Vad har du hittat mer? Eller var är vi på sig på kartan? Vi är där. Ja. Och de här är... Där är en talande sten och sen är här flera då. Men frågan är hur långt det är. Men vi kan väl gå, det är väl det är nog bort så va? Och det borde vara så va? Eller? Ja, nej jag vet inte. Jo men om vägen kom in här. Ja. Då så borde ju den vara där och den var... Så då ska vi gå hitåt. Ja. Tror det. Och det är ju, det varken blåser eller snöar eller något liknande. Och det är inte speciellt. Ja men kallt är det. Men inte jättekallt är det inte. Nej. Men det är nog lite halt där. Så det blir lite en skogspromenad och titta på någonting. Och du har hittat en liten folder också. Det fanns på olika språk med. Ja, funkar svenska? Ja. Det här känns inte som en bokskog, det här är granar. Men det var lite knepigt och den sista 250 meterna det var inte skottat så att det blir en upplevelse att ta sig härifrån också. Ja. Men här har du kört bilar eller traktorer eller någonting. Ja, men det kan ju vara traktorer som har lite annat än vad vi... Spännande. Men vi tar oss lite grann och ser vad det är för något det här. Det finns ju en webbsida som heter Udda utflykter där man kan hitta konstiga saker och detta är typ en sån konstig sak. Du tänker så? Så tänkte jag. Du går bättre där för det är halt här där jag går, det är is här. Vi ser om vi hittar det. Det är nog lite fel årstid för att kunna se allting med tanke på att snön täcker nog en hel del. Den här är en jättestor sten Lena. Ja. Vi plumsar i snön och så ser vi. Kommer du? Ja. Här var en jättesten.
Jag kan inte se någon inskription. Kan jag inte se. Men gud vad det var många stenar här. Enormt många. Helt otroligt. Ska vi gå högre upp? Vi ska ta oss ner också. Ja, men det... Ner kommer man alltid. Ja, men helst utan... Utan brutna ben menar du? Ja. Det är världens skidbacke. Ja, fast jag... Vi får klättra uppåt här. Man vet ju inte vad som finns under här heller. Det var vad som helst under skaren här. Ja. Här har en hare gått i alla fall. Massor av stenar. Täcks utav snö så man ser inte allt riktigt. Jag går upp på toppen. Här var det högt. Och finns det skyltar så kanske inte de är synliga här i snön. Nej. Men vilken fantastiskt fin skog det var här. Har du hittat något nu? Ja, det måste vara denna. För att förarga. För att förarga andras skada. Kanar vi oss många gånger. Själva. Ja, det måste vara. Det står texten där, det är den. Den har du hittat nu. Vilket nummer har den? 4. Då är vi där. Då är vi där. 5 och 6 är här nu. Ja, då vi tittar. Vi hittade. Vi fick gå en liten stund. Jag kunde läsa mig till lite grann att den här Bexell eller vad heter han skrev ner de här. Han hade väl ett förflutet som stenhuggare, men han skrev ner sina tankar för eftervärlden. Ja. Har du ytterligare en text? Vad står där på den då? Vytka
alltid om den som beundrar oss, men icke alltid som dem som vi beundrar. Ja. Och hur gammelsvenska känns det att det skrivit på? Den va? Ja, det är den. Det är den, ja. Ja. Mm. 6:an där. Vad står det då? Ja, till Torpstorps gård hörde stora arealer. Ja, detta är ju inte vad som står på. Det är ju det lilla texten. Ja. Det ska vara en till här i närheten. 4. Då ser den ut så. Frågan är om den syns här. 4:an är den. Ja, det ser ut som en ganska stor topp den med. Jo, men, men det var 4:an som var där. Var det 4:an vi var på? Ja, det var det som var 4:an. Då är det så vi inte 5:an då? Den längst ner då? Om på kartan? Nej, men det är 4:an, 5:an, 6:an vi ska ta här. 6:an ska vi titta på då. Vilken är det? Ja, men det var den. Ja. Var 6:an. Kanske det är fler som döljer sig här i snön. Som vi inte ser. Men om man springer runt i de här skogarna och börjar inspektera, kanske inte runt på vinterhalvåret, så ska det vara tusentals skrivningar. Det kan vara allt ifrån ord eller bara namn eller hela meningar. Ja. Men om vi går tillbaka nu så ska vi också kunna hitta då kanske eventuellt De andra? Ja, några av dem i alla fall. För det finns ju ännu fler. Jo, men det är långt dit. Ja, det är en bra bit ner dit att gå. Ja. Det är ett jätteområde. Han har varit och med sin hammare och Gracie Morris har huggt med. Nej, jag tänkte i så fall just 3, 1, 2 när vi går tillbaka mot parkeringen. Att vi kan dit, att det blir jättelångt. Ja, det var långt ner dit, ja. Snön ställer till det lite för oss. Det gör det. Vi får inte se allt så att det är snöbeläckt. Men vi har sett några stycken. Ja, det har vi. Och framförallt så har vi fått en uppfriskande skogspromenad. Ja, det också. I dagar som en sån här så är ju skogen och naturen positiv att vara i. Ja. Nu ska vi bara ta oss härifrån. Ja, och så måste vi bestämma vad vi ska åt. Ja. Så att vi vet vad vi ska köra. Vi får ta en 10 minuter nu och fundera på vilket håll vi ska åka. Ja. Klockan är inte så jättemycket än så länge. Nej, men fast innan det blir mörkt måste vi ändå vara på bättre väg. Ja. Absolut, vi måste veta vad vi ska ta hän och ta natten. Yes. Men jag tycker det var väldigt mysigt och trevligt och framförallt var det extremt lugnt här. Ja. Extremt lugnt. Ja. Vi hoppar in i husbilen, tar 10 minuter och tar reda på vad vi ska ta hän och sen så försöker ta oss härifrån på den här slingriga snöiga vägen. Ja. Så, du skottar ut oss väl? Nu är det kväll. Vad är hon? 8. Ja, vi har kört vad kan vi kört? 2,5 timme ifrån Varberg ungefär. Ja, det är det nog kanske 2. Och vi befinner oss. Ja, vad heter det? Gnosjö är vi. Ja, det blev Gnosjö. Vi körde lite fel först. Ja, vi visste inte riktigt var vi skulle vara i kväll och vad vi skulle göra. Men vi ville ju efter att vi hade varit i skogen, vilket var det var välbehövligt för att rensa tankarna lite grann och samla sig. Ja, det är det. Och vi kom ut därifrån trots att det var jäkligt mycket snö på marken och det var isigt och så det gick bra. Ja. Du trodde först inte det att jag skulle? Nej, jag hade... Du hade aldrig kört ner där? Nej, jag hade aldrig kört ner där. Nej, men det gjorde vi. Ja. Nej, så vi bara satte kursen österut och sen så sa vi det att under tiden vi körde var stannade vi i natt och sen blev det Gnosjö. Ja. Så här står vi på jag tror det är en parkeringsplats för en idrottsanläggning. Ja, det är något sånt. Ja. Fattar jag också så. Men det är ju en ställplats också. Den finns i ställplatsappen. Ja. Men det är bakom här vid så ligger en stor idrottsanläggning. Ja.
En jättestor parkering här för... Ja, jag skulle titta, jag har nu precis dragit igen här, men jag skulle gissa på en 8-10 bilar i alla fall utan problem kan stå här. Och det fanns så att man skulle kunna koppla på el om man ville. Ja, men där läste vi att man skulle ladda ner en app. Och sen så skulle man följa instruktionerna i appen och sen betala och sen blev det ström. Men det var någon i appen som har skrivit att man hade försökt flera gånger och det hade inte funkat. Nej. Sen var det ju en som man vet inte hur många det har funkat för. Nej. Men det är en stolpe det här på 10 platser. Men vi behöver ingen el så vi klarar oss. Vi har, jag tittar upp och ser att vi har gasol och vi har el har vi och vi har vatten. Ja, det är ganska bra. Men det har varit en tuff dag idag. Det är aldrig kul med begravningar. Nej. Så att, imorgon kör vi vidare. Men jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Det ska vi titta det i kvällens övningar. Så att, för nu är vi på resande fot och får vi se vad vi fortsätter för någonstans helt enkelt. Men det var en väldigt fin stund. Ja, det var det. Fin begravning om man kan säga det om en begravning. Men det var värdigt om man säger så. Ja, det var det. Och sen så vi samlade bara typ släkten och närmsta vännerna till din pappa. Och de pratade lite grann om hur han var och sådär. Vad han hade gjort för gärningar i livet. Så är det. Det är aldrig kul med begravningar. Men så är det. Våra föräldrar blir äldre hela tiden. Skit är det. Ja, inte skit att de blir äldre, men som trillar av pinn. Men din pappa, vad var han? 80? Han skulle fyllt 86. Han dog en vecka innan hans 86. Så 85. Och det gick ju fort också. Han åkte in typ upp till sjukhus och för andra åkommor och sen en vecka senare typ så gick han bort ungefär. 1,5 vecka eller något sånt var det. Nej, det gick snabbt. Så är det. Men han hade tyckt om att vi körde husbil hit då. Ja. Så är det. Ja. Men klockan är ju som sagt var lite grann, vi är slitna är vi. Vi har till och med haft en powernap tog vi när vi kom hit. Och lagade inte mat för vi har käkat lite grann också. För att vila efter att vi hade kört. Yes. Nej, så det blev det ingen sen kväll. Nej, det blir det inte. Det blir väl framför tvn en runda och sen så undersöka vad vi ska göra imorgon och sådana grejer. Så att, vi har fått lite tips. Vi slängde ut en fråga nämligen. Och vi fick lite tips ifrån några följare som sa att... Sen har vi fått tips ifrån Dan Magnus och Tina vad vi ska göra. Så de bombarderar oss med en massa tips också. Så den vi var på idag. Ja, det var från dem. Det var från Dan Magnus och Tina. Men de hade nog inte kört ner där kanske. Det hade Dan Magnus. Han har kört ner på den sliriga vägen. Så att, men de kanske var där på sommaren för nu var det ju snö så att det var ju så mycket av stenarna som var täckta med snö och is att man såg ju inte allting. Så att, trots att vi hade karta så hittade vi inte alla stenarna. Eller i alla fall några stycken. Så att, men det var fint var det där. Ja. Det är säkert jättefint på sommaren. Temperaturen bara innan vi kom in till skogen låg ju runt 1+. När vi kom in i skogen så låg den på 2- direkt. Så det var ju som ett täcke med kyla. Yes. Så är det. Men ska vi ta och stänga denna filmen? Ja, det gör vi. Så tar och vi börja på nya tag imorgon. Ja, det gör vi. Så att som sagt var. Ja. Så ha det absolut bästa där ute. Kör försiktigt och lova oss ta hand om varandra så ses vi i en annan film. Hej då! Hej!